Hej, det är Hussein Askari från Europeiska Arbetarpartiet och Belarusrörelsen. Jag är kandidat för Europeiska parlamentet. Anledningen att du och dina vänner ska rösta på mig och mina kollegor i Europeiska Arbetarpartiet är att vi har de idéerna som kan vända hela finanskrisen och rädda ekonomin. Den fysiska, produktiva ekonomin i varenda nation. Vi har också sagt i vår kampanj, som ni kan läsa i vår pamflett, kampanjblad, är att Europas framtid ligger i Afrika. Det är inte bara det låter för att det låter bra eller det låter fint, men det finns en verklig anledning varför vi måste utveckla Afrika. Det som till exempel vi har nu, hela kollapsen av bilindustrin i Sverige, i Europa. Det är 4,5 miljoner i hela Europa som arbetar med bilindustrin. 140 000 arbetar med bilindustrin i Sverige, inklusive deras underleverantörer. Och en massa industrier som också är kopplade till bilindustrin. Den där kapaciteten som vi håller på att förlora, det vore ett brott mot Sverige, mot Europa och mot hela mänskligheten att låta den läggas ner. Den kapaciteten är en värdig, en viktig resurs vi kan använda för att producera de infrastruktur, maskinerna, grävmaskiner, traktorer och allt annat som Afrika behöver för att utvecklas. Vi kan ha långsiktiga handelsavtal med Afrika där vi kan få råvaror, men vi kan också leverera teknik, vi kan leverera infrastrukturbyggande, maskiner och allt annat som bilindustrin i Europa kan producera. Det är bra för oss, det är bra för dem. Jag kan ge ett exempel. Sudan. Jag var i Sudan i början av april för en hel vecka för att besöka både det här krig och krisdrabbade Darfur-regionen i väst, men också gå till de utvecklingsprojekten som den nationen håller på att bygga. Och där ser man kontrasten väldigt tydligt. I Darfur då har nästan ett inbördeskrig som har sin grund i geopolitiska manipulationer, men också i den enorma fattigdomen och torkan, bristen på vatten, bristen på infrastruktur. Det är vad folk slåss om. Så sen man går till de utvecklingsområdena vid Nilfloden, så Sudan är Afrikas största land och du har en jättestor flod. Nära floden, så fort du utvecklar, du bygger en vattendamm där de har byggt där, och de tänker bygga flera, man bygger vattenkanaler och tar vatten till ökenområden, då börjar allting blomstra. Sudan gör det tillsammans med Kina och andra nationer i Asien, där Kina får olja från Sudan, men också de levererar och bygger någonting i motsvarighet till det. Och det är vad vi menar måste Europa göra, inte bara för en ekonomisk anledning, men också för en moralisk anledning. För att Europa ligger till grund till en hel del av den eländet som finns i Afrika. För den påtvingat fattigdom som existerar i Afrika och man har manipulerat. Så Afrika behöver inte läxas upp i demokrati eller någonting. Det som vi måste göra för Afrika är att samarbeta med dem för att utveckla ekonomierna där. De behöver inte Birgitta Nilssons lektioner i demokrati eller Tony Blair eller vem som helst. Man kan utveckla ekonomin och på det sättet man kan utveckla hela samhället och skapa frihet för människorna. Men det som först och främst folk kräver är utveckling. De behöver vatten, el, modern sjukvård, skolor för deras barn. Det är vad vi måste fokusera på, det är vad vi måste satsa på. Och det är väldigt viktigt att vi behåller den industriella kapaciteten vi har, inte förlorar den. Både för oss själva men också för andra nationer. Så rösta på EAP så vi kan lösa hela den här krisen.